Samverkan Stockholmsregionen. Kommunikation under övningsdagen. Viktigt att allt material märks med övning. Inled alla samtal och mejl med "Detta är en övning". All kontakt sker via övningstelefonkatalogen. Vi vill inte skapa en riktig kris. Vi minns lastbilsattacken på Drottninggatan den 7 april 2017. I Europa har flera så kallade terrorattacker förekommit åren innan. 2 månader innan lastbilsattacken genomförs planeringskonferensen Styrbjörn. 2 dagar innan attacken på Drottninggatan genomförs en övning som innefattar en bomb på Åhléns City. Polismyndigheten, Försvarsmakten och Säkerhetspolisen övade terroristbekämpning. 2017-04-06. Polismyndigheten, Försvarsmakten och Säkerhetspolisen har under 2 dagar genomfört en gemensam övning. Syftet var att öva samverkan mellan myndigheterna vid ett terroristattentat i Sverige. Det handlar om en mindre övning som sker varje år. Målet är att öka Polismyndighetens, Försvarsmaktens och Säkerhetspolisens förmåga till samverkan vid hantering av ett terroristattentat. Bakgrunden är den lag från 2006 som efter medgivande av regeringen gör det möjligt för polisen att få stöd från Försvarsmakten vid terroristbekämpning. Övningen som pågick den 5 och 6 april hade såväl teoretiska som prövande inslag. Övade dagen före. Åhléns var ett av målen. Publicerad 10 april 2017. Sjuksköterskan Agneta Karlsvärd, Kjellin, 56, stöttade många oroliga när hon bemannade kristelefonen efter fredagens misstänkta terrorattentat i Stockholm City. Dagen innan övade hon på ett fiktivt scenario där en bomb placerades på Åhléns. När jag fick höra vad som hade hänt kunde jag knappt tro att det var sant. Det var ju precis som det vi hade övat på, säger hon. 1 minut innan första larmsamtalet 7 april 2017 höjs terrorhotsnivån i Stockholm med anledning av samverkansövningen Styrbjörn. Nästa delen i det här var att öva. Och vi riggade för en övning som heter Styrbjörn som skulle ske den 10 maj. Vi kom aldrig så långt att vi hann genomföra den eftersom händelsen den 7 april då kom innan. Som en del i den övningen skickade jag ut ett mejl den 7 april klockan 14.52, 1 minut innan första larmsamtalet kom. Med den inriktningen vi hade just tagit om terrorhotnivå till samtliga kommundirektörer och motsvarande chefsnivåer i regionen. Jag har begärt ut handlingar om övningen Styrbjörn. Jag skickade min begäran till Länsstyrelsen, men Länsstyrelsen och Samverkan Stockholmsregionen, SSR, har inte samma registratur. Vad märkligt. Jag ställer en fråga. Varför har Samverkan Stockholmsregionen, SSR och Länsstyrelsen olika registraturer? Samverkan Stockholmsregionen, SSR och Länsstyrelsen har olika registraturer eftersom de är separata enheter med olika roller och ansvarsområden inom krishantering och samhällsskydd. SSR är en samverkan mellan flera samhällsaktörer i Stockholmsregionen, inklusive Länsstyrelsen, för att hantera störningar och krissituationer effektivt. Länsstyrelsen å andra sidan är en statlig myndighet med ansvar för krishantering på regional nivå och har sina egna organisatoriska strukturer och processer. Dessa olika roller och ansvarsområden kräver separata registraturer för att hantera sin respektive uppgift effektivt. Jag inte blev man klokare av det. Hej, begärd handling bifogas. Ingen av kontaktpersonerna på bild 63 är kvar i sina anställningar och adresserna är inte längre i bruk. Frågor hänvisas till samordningskansliet för Samverkan Stockholmsregionen. Vissa uppgifter i handlingen omfattas av sekretess enligt 18 kapitlet 13 paragrafen offentlighets- och sekretesslagen 2009:400. Dessa uppgifter har därför maskerats.
Om du är missnöjd med detta besked kan du begära att få ett överklagbart beslut. Ett sådant beslut krävs om du vill överklaga till högre instans. Du kan ställa en sådan begäran direkt till den här e-postadressen. Ett beslut från myndigheten kan dröja. Här är då dokumentet jag fick. Övning Styrbjörn, planeringskonferens 16 februari 2017. Det framgår inte att det svenska globala företaget 4C Strategies är en viktig samarbetspartner i övningen. 4C Strategies är den ledande leverantören av lösningar för utbildningsberedskap och organisatorisk motståndskraft. Med över 20 års expertis stödjer vi högprofilerade internationella institutioner, globala företag och väpnade styrkor i 100 länder. Vi hjälper dig att träna effektivt och vara redo för motståndskraftsutmaningar som ligger framför dig. Var redo, var tålig, förutse. Syfte med dagens planeringskonferens. Huvudsyftet med planeringskonferensen är att få ökad kunskap om hur förövningen och övningen kommer att genomföras och om hur lokala inspel tas fram. Övningsledningen får del av er kompetens och era medskick så att scenariot blir så realistiskt som möjligt. Ni får möjlighet att lära av varandra. Vad har ni för förväntningar på dagen? Varför en kompassros? Vi ska återkomma till den. Inträffade händelser utmanar beredskapskraven. Övningens fokus är attentat och tidskritiska händelser. Håll nu i minnet att Ola Slättmark skickade mejl till alla aktörer en minut innan första larmsamtalet från Drottninggatan som en del av övningens Styrbjörn. Vi övar för att stärka regionens förmåga. Bakgrund. Regionala rådet har prioriterat attentat och tidskritisk händelse som ett sakområde där Stockholmsregionens samlade förmåga behöver stärkas. Chefsgruppen inom samverkan Stockholmsregionen beslutade i januari 2016 att genomföra en regional samverkansövning på detta tema. Chefsgruppen har också beslutat att ta fram en gemensam regional inriktning för hotnivåhöjning, attentat och tidskritisk händelse. Övningens fokus kunna agera koordinerat inom och mellan inriktande och samordnande nivå samt att tillämpa den gemensamma regionala inriktningen. Höja lägsta nivån och säkra att hela systemet motioneras. Gemensam regional inriktning, hotnivåhöjning, attentat och tidskritisk händelse. Samverkan Stockholmsregionen vidareutvecklar just nu en gemensam regional inriktning för attentat och tidskritisk händelse. Denna ska ses som aktörernas gemensamma uppfattning kring hur de samlat ska kunna hantera en höjd hotnivå och ett attentat tidskritisk händelse en minut innan första larmsamtalet. Övning Styrbjörn, en förmågehöjande process. Självskattning som underlag till bedömning av förmåga i regionen. Kunskapshöjande insatser som säkerställer relevant kunskapsnivå för regionens samlade krisberedskapsarbete. En utvecklande simuleringsövning med tillhörande förövning som testar samverkansförmågor och identifierar utvecklingsområden. Utvärdering säkerställer att övningsmålen har uppnåtts och pekar ut riktningen framåt. Självskattning. Där kommer den där kompassnålen igen. Genomförda och planerade kunskapshöjande insatser. Genomförda workshop. Utbildningar. Introduktionsutbildningar VIS och RAKER. Planerade utbildningar. Introduktionsutbildning regional samverkan vid samhällsstörningar. WIS. Vet jag inte vad det betyder. 28 februari, 1 mars, 7 mars, 10 mars, 14 mars, 15 mars, 22 mars och 28 mars. RAKER återkommer med datum. Seminarier och nätverksträffar. Nätverksträff säkerhetsskydd 9 mars. 9 mars, seminarium informationspåverkan 30 mars. Interna behov efter självskattning, individuella aktörers förmågehöjande åtgärder. Inte ett ord om 4C Strategies. Övning. Upplägg. Att öka kännedom och medvetenhet om säkerhetsskydd, informationspåverkan och höjda hotnivåer. Att aktörerna börjar analysera roller och ansvar i egen och i andras organisation.
att identifiera egen och gemensam förmåga att hantera attentat och tidskritiska händelser och utifrån detta ta fram relevanta kunskapshöjande insatser i egen organisation. Det är förövningen då. Och simuleringsövningen, den som inte blev av då, eller? Ja, just det, 9 och 10 maj. Men den blev inte av, för den behövdes inte eftersom Drottninggatan-attacken kom. Öva de gemensamma förmågorna till samverkan. Öva hantering av scenariot, attentat och tidskritisk händelse. Förövning skulle man kunna säga att de där två dagarna när de övade bomb på Lens skulle kunna falla under. Tidslinje. 17 februari, 3-4 inspel, säkerhetsskydd, kunskapsmaterial, ut. 7 mars, återrapportering. 9 mars, nätverksträff, säk, skydd. Säkerhetssäk, jag vet inte vad det står för. 30 mars, 3-4 inspel, informationspåverkan, kunskapsmaterial, ut. 30 mars, seminarium, informationspåverkan. 5 april, återrapportering. 18 april, inspel. Säpo håller presskonferens, hotnivån höjs. Och då 10 maj. 10 maj skulle vara övningsdagen där det smällde. Men det smällde den 7 april istället. En månad tidigare. Förövning. Imorgon startar förövningen 17 februari. Inspel 1. Utslagen infrastruktur. Telecom. Natten mellan den 16 och 17 februari skedde ett haveri på Telecom AB:s högmast i Södertälje. Masten knäcktes ungefär 100 meter höjd och 200 meter rasade ner. Så vitt vi vet har ingen person skadats vid händelsen. Inspel 2. Spionage. En enhetschef på ett av era skyddsobjekt har sett en individ fotografera objektet. En anmälan har upprättats. Inspel 3. Terrorhot. Just nu terrorhot om förgiftat vatten i regionen. Inspel 4. Manipulation. Manipulerade trafikljus skapar kaos i Stockholm City. Och det är alltså då korsningen Sveavägen Kungsgatan. 17 februari 2017. Inspel 4. Manipulation. Vad kan vara orsaken till händelsen? Vilka antaganden kan göras? Förövning omgång 3. Säpo höjer hotnivån 18 april. Radioklipp och pressmeddelande. Att göra. Förbered organisationen utifrån den nya regionala inriktningen om hotnivåhöjning. Attentat och tidskritisk händelse presenteras 30 mars. Skicka representanter till inriktade forum 19 april och samordnade forum den 2 maj. Bikupa 1. Hur planerar ni att förankra och genomföra förövningen? Vilka vill ni ska delta? Vilka framgångsfaktorer, fallgropar och behov av stöd finns för att uppnå målen med förövningen? Om bikupan är en förövning. Bina samlar in honung. Bina som är randiga som tigrar samlar in honung till drottningen. Förövning, Drottninggatan. Vad märkligt. Simuleringsövningen. Om övningsdagen den 10 maj 2017. Övningen som inte blev av. Eller som blev flyttad kanske till lastbilsattacksdagen 7 april. Tid 9-19 inklusive en överlämning. De övade sitter i egna lokaler. Centralt motspel. 5 avdelningar sitter i länsstyrelsens lokaler. Skadeplats, blåljus, trafik och transport, hälso- och sjukvård, media och allmänt, övrig omvärld. Huvudscenariot drivs framåt av med hjälp av inspel från det centrala motspelet. Scenariot. Explosion på ett pendeltåg norr om stan. Möjlighet. En skjutning sker på en buss i söderort. Området spärras av och säkras. Evakuering, särskild plats för omhändertagande. Skadade, omkomna, gods. Stort tryck på sjukhusen, stort skadeutfall, stillastående trafik, ingen framkomlighet på E4, kaos i kollektivtrafiken. Sociala medier, vittnesskildringar, stort mediatryck, media på skadeplats, informationsbehovet eskalerar. Presskonferens, information om nuläget. Media på skadeplats, oro, sorg och rädsla hos allmänheten.
Oro i samhället eskalerar. Rykten om orsak och gärningsmän sprids. Detta har hänt. Huvudhändelse. Oklart till en början huruvida detta är en olycka eller ett riktat attentat. Precis som på Drottninggatan alltså. Information om dödsfall och flera skadade når allmänheten snabbt. Och en ryktesspridning på sociala medier tar fart. Då har vi ju då de här rapporterna om att det var skott som avlossades på Odenplan. Och det är väl då en sån här övningsgrupp som har ringt in och sagt det. En hotbild mot publika platser triggas. Övergripande konsekvenser. Strandsatta resenärer. Ja, det kan vi ju verkligen säga att vi hade den 7 april. Trafiken av fjärrtåg och Arlanda Express påverkas. Ja, 7 april. En omdirigering av trafiken under en längre tid skulle innebära stora ekonomiska konsekvenser för regionen samt kräva mycket komplexa samordningsinsatser. Ökat tryck på den vägburna kollektivtrafiken i regionen och på vägarna genom Stockholms stad, vilket i sig leder till fler olyckor. Stor allmän oro, rädsla och otrygghet. Ja, det finns, det är två scenarier då. Skjutning på en buss i Söderort och explosioner på ett pendeltåg vid Häggviks station. Andra huvudhändelser. Två skott har avlossats på en buss på väg från Värmdö till Slussen. En man är allvarligt skadad. Läget är kritiskt. Enligt vittnena är gärningsmannen en man i 25-årsåldern. Mannen gick på bussen och sköt två skott samtidigt som dörrarna öppnades. Mannen flydde från platsen och har inte kunnat gripas. Övergripande konsekvenser. Ryktespridning tar fart på sociala medier om att attackerna hänger ihop. En hotbild mot publika platser triggas. Och här var en inledande då till filmen Kommunikation under övningsdagen. Vi vill inte skapa en riktig kris. Viktigt att allt material märks med övning. Inled alla samtal och mejl med detta är en övning. All kontakt sker via övningstelefonkatalogen. En utvärdering hade man då. Och här har de dolt texten. Alla övade ? Och motspelsresurser. Varför har de dolt när det ska stå? Alla övande och motspelsresurser samlas i länsstyrelsens lokaler för gemensam utvärdering. Alla övande, det är skådespelarna då. De övande är nog myndighetspersonalen. Och motspelsresurser, det är krisskådespelarna. Slutsatserna sammanställs i en rapport. Den avslutade självskattningsenkäten skickas ut. Frågor. Ola Slättenmark. Han är nu chef på NOA. Det är väl samma NOA som Mikael Budéns fru jobbar på. Blev han befordrad då från Samverkan Stockholmsregionen efter den här övningen? Och så har vi då Frida Jakobsson. Det är enda gången som Four Seas Strategies förekommer i Samverkan Stockholmsregionens material. Four Seas Strategies has built the gold standard in resilience tech globally. Organizations face an increasingly uncertain and complex environment. As we all know, there is a worsening geopolitical situation. We've all experienced lockdowns, a lot of companies see supply chain challenges, and we have an increased number of cyber threats, and we see climate change around the world. At 4C, we build the resilience software, and we provide the expert services to help our customers prepare and to handle these events. We do this efficiently, we do this at scale, and in a structured way. We work with some of the world's most high-profile international institutions, enterprises, and armed forces to increase their resilience, to strengthen their crisis management capabilities, and to conduct military trainings. As a former member of parliament and an officer in the Swedish armed forces. Nina Therese Larsson, född 28 september 1976. 28 september, samma datum som Estonia. I Trollhättans församling, Älvsborgs län, är en svensk politiker och yrkesofficer.
Hon var ordinarie riksdagsledamot 2006-2014, invald för Värmlands läns valkrets, ledamot av Folkpartiet Liberalernas partistyrelse sedan 2007 samt partisekreterare för Folkpartiet Liberalerna 2010-2014. Hon var tidigare förbundssekreterare för Liberala ungdomsförbundet, LUF. Nina Larsson är uppvuxen i Tveta i Värmland. Hon har läst på Militärhögskolan Karlberg och har officersexamen. Hon har utöver detta också studerat juridik, statsvetenskap och organisation och ledarskap. Larsson är löjtnant inom signaltrupperna men var tjänstledig under tiden som riksdagsledamot. Hon har även tjänstgjort 6 månader i utlandsstyrkan i Kosovo. Vad trevligt. Hon var riksdagsledamot 2006-2014, invald för Värmlands läns valkrets. I riksdagen var hon ledamot i trafikutskottet 2007-2010. Därefter suppleant i samma utskott i 2014. Hon var även suppleant i arbetsmarknadsutskottet, EU-nämnden, försvarsutskottet, miljö- och jordbruksutskottet, näringsutskottet och sammansatta utrikes- och försvarsutskottet. År 2016 tog Nina Larsson över som förbundschef för studieförbundet Vuxenskolan, där hon bland annat engagerade sig mycket för krisberedskap och demokratifrågor. Från 2019 arbetade Nina Larsson med frågor inom totalförsvar och samhällssäkerhet som konsultchef på bolaget 4C Strategies. I have first hand experience of the valuable support a platform like Exonaut can provide in critical situations. Exonaut is at the core of what we do at 4C. It covers the entire resilience spectrum from operational risk analysis to business continuity and crisis management. Modern armed forces require data-driven training management solutions to create coherent training progressions and detailed exercise plans in order to deliver appropriately trained force elements at readiness. Our world-leading military training and exercise management system is collaborative, scalable and objective-based. Exonaut, powered by 4C Strategies. Since 2000, we've combined digital innovation with industry expertise to support armed forces in improving their training readiness and building their military capability across the globe. It's a tried, tested and trusted system that is used by the world's leading armed forces and is accredited at NATO's secret level. Developed to be highly flexible and scalable, the system can be used to manage simple to complex, multi-domain and multi-level training and exercises. And as an intuitive, user-driven, end-to-end system, it supports trainers at every stage of the military training cycle. At the high level, Exonaut facilitates the planning, scheduling and programming of training by incorporating commander's direction, operational and resource priorities, and existing training data. This drives an efficient and cost-effective process from the outset and ensures training outputs are auditable. During training and exercise design, objectives are set, resources and training assets managed in an agile and flexible manner, allowing reuse where appropriate. At the exercise location or at home stations, Exonaut helps trainers deliver exercises for a range of scenarios. Exonaut supports training in live, virtual or constructive environments. As the exercise unfolds and in real time, observers equipped with networked mobile devices capture a mix of objective and subjective data against defined metrics. Integrations are possible with simulations and mission command systems to automate this process. During and post-exercise, the training data can be reviewed, analyzed and exploited to improve future training, learn lessons, support commanders' decisions and drive training readiness for operations. Exploiting Exonaut's data-driven approach allows for the creation of highly efficient, repetitive or iterative training and exercise programs. Though detailed and comprehensive, the system remains agile and flexible and can be tailored to any training need. Exonaut is available for purchase as on-premise, cloud-hosted or hybrid options. Train for the future with the world's leading military training and exercise system, Exonaut. Jag undrar om man skulle kunna simulera att en lastbil åker på Drottninggatan med det systemet. We have worked in close collaboration with many of our customers over the past 20 years, providing expert services and developing our platform. Today, our more than 200 employees serve over 150 customers globally from our offices in the Nordics, the UK,
and the US. And we are expanding our footprint with new offices in Australia and continental Europe. The XNOT platform is a modular-based technology that can be tailored to each customer's individual needs. It has been accredited to NATO's high security level and complies with our customers' strictest demands on security and data integrity. Our team of data analysts and machine learning experts are continuously exploring how to better automate the use of data and provide even better business intelligence for our customer. It's really exciting to be part of the team. When I look at the last 20 years working together with the armed forces together with the 4C strategy. Kanske inte så konstigt att han har så bråttom att registrera bolag. Mikael Bydén och Linda Staff har startat bolag ihop. Kan vara förtroendeskadlig bisyssla. 18 januari 2024. ÖB Mikael Bydén har tillsammans med fästmön Linda Staff startat ett konsultbolag, rapporterar Expressen. Planen uppges vara att påbörja verksamheten när uppdraget inom försvaret går ut. Men i fråga om det kan orsaka en förtroendeskada spelar det ingen större roll, menar arbetsrättsexperten Tommy Iseskog. Det är olämpligt och kan mycket väl bedömas stå i strid med förbundet mot att ha en förtroendeskadlig bisyssla. Som överbefälhavare så står han då i en reklamfilm för 4C Strategies 2022. I see a very positive example of how you can develop a tool, if I may. Exonaut is a perfect tool for us, not only for planning, but also for conducting and evaluate our exercises. We are expanding fast and we invest to manage that expansion. This includes expanding our business among public institutions and corporate clients, growing our geographical footprint and adding new modules to Exonaut. Our mission is to combine the power of digital innovation with industry expertise to build a safer society. We are proud of our great journey so far, and we have exciting times ahead. Tack för att ni tittade. Stötta kanalen så jag kan fortsätta att producera filmer. Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinstenso. Svartryttare, du har levt för hårt. Varit uppe på natten för att vara på din vakt. Vägen du vandrar är för smal för att gå. Varje steg på den vägen är full av hinder. Vägen du vandrar, den du känner så bra, är inte densamma som den du gick på för bara en stund sedan. Svartryttare, du har sett allt. Du har sett den stora världen, du har sett den lilla. Du föll ner i elden och slukade flamman. Slut dina läppar om du vill vara kvar i spelet. Var nu förståndig, var ärlig och rak. Låt alla världsliga tankar bli till en bön. Svartryttare, helt klädd i svart. Jag går bortåt, du försöker få mig tillbaks. Mitt hjärta är lugnt och jag vill ha kvar det så. Jag vill inte slåss, inte idag.
Gå hem till din fru, sluta besök min. För en vacker dag glömmer jag bort att vara snäll. Svartryttare, svartryttare, berätta när, berätta hur. Om det någonsin fanns tid, låt den vara nu. Låt mig passera, öppna dörren. Min själ är bedrövad, min kropp är i krig. Inga kramar, inget smicker, glöm all din charm. Annars tar jag svärdet och hackar av din arm. Svartryttare, svartryttare, stanna där du är. Storleken på ditt vapen kommer inte ta dig någonstans. Jag lider i tystnad, jag säger ingenting. Kanske intar jag hög moralisk grund. En förtrollad kväll sjunger jag en sång. Svartryttare, svartryttare, du borde byta jobb.